Hej och välkomna till en ny recension. Idag ska jag pröva Cola Spiced. Som är Coca-Cola med hallon. Så den här köpte jag på Candice. Den kostade 30 kronor. Så får vi se om det är en förbättring eller försämring av Coca-Cola. Så jag har ett Coca-Cola-glas här som man behöver för att pröva Coca-Cola. Och den ser ju ut som vanlig Coca-Cola. Tar vi väl och luktar. Den luktar hallon. Lite parfymaktigt. Eller tvål. Lite tvålaktigt. Ta väl och smaka på det. Man känner hallon. Det är väl någon mer krydda i den här. Den är ju inte äcklig. Smakar lite geléhallon om den. Den har hallon. Men sen känner jag även en annan krydda som jag inte kan placera. Den smakar inte kola heller. Jag är lite kluven över den här för att till en början så liksom slår den att där är hallonsmak och sen någonting annat. Men det liksom försvinner mer och mer ju mer jag dricker. Och de kryddorna jag tänker på, det är antingen kanel, typ kardemumma, kryddnejlika. Någonstans där. Jag kan inte placera exakt vad det ska vara. Så det är ju någon krydda utöver hallon. Känner jag. Men om man ska sammanfatta den här så smakar den inte kola. Den smakar hallon och sen någon krydda. Skulle jag göra ett blindtest på den här så hade jag inte känt att det var kola. Tror jag. Utan jag känner hallon och sen någon krydda. Så, vad ska jag ge den här för betyg? En sexa, tror jag. Den är okej. Inget jag skulle köpa igen. Kul att testa, men inte mycket mer än så. Den är inte för mig. Den enda smaken jag tycker höjer Coca-Cola är citron. Och då pratar jag inte Coca-Cola-citron, utan man lägger i en citronskiva. Men, alltså det funkar, men... Kul att pröva, men jag kommer inte köpa den igen. Och det var allt för dagens recension. Så tack för att ni har tittat och så hoppas jag att vi ses snart igen. Hejdå!